1998, det var ett svart år för svenska fotbollsälskare. För landslaget hade missat att kvalificera sig till VM i Frankrike. Zinedine Zidane, legendaren, gjorde två mål i VM-finalen och tog hem hela turneringen för värdlandet. De blivande legendarerna, Larry Page och Sergey Brin, de var ute och fäktade mot väderkvarna, skulle man kunna säga. För visst var det en helt sjuk idé att försöka lansera en sökmotor som skulle ta sig an bjässarna Alta Vista. Någon som kommer ihåg den? Och Yahoo. Ja, den finns väl kanske, men den är inte så spännande längre. Drygt 15 år senare så är Google inte bara en sökmotor. Det är en maktfaktor. Den påverkar hela världen och samhällsordningen. Till och med som bland annat Andreas Ekström i Sydsvenskan ofta skriver väldigt uppmärksammat om. Men det är mycket som har ändrats. Från att bara vara 10 blåa sökresultat. Från att Google velat bli av med sina användare så fort som möjligt, skicka dem vidare till länkvägarna. Så vill man idag hålla dem kvar. Och vill man lyckas med sin affärsverksamhet så måste man lyckas på Google. Det kan vara dags att flytta ut sin webbplats på Google. Och vad menar jag med det? Ja, det är egentligen inte jag som menar det, utan våra nästa gäster. Hon är vd och har själv en bakgrund på just Google. Han är SEO-konsult och projektledare. Mina damer och herrar, från Top Visible, Maria Ekvall och Linus Larsson. Välkommen. Välkommen Linus. Tack. Scenen är er, varsågoda. Ja, tack för den fina introduktionen. Som ni förstår så är Linus och jag här för att tala om hur webbplatserna kan flytta ut på Google. Alltså nästan som om man flyttar hemifrån. Och det är ju det att Google flyttar ut med data. Varje år tycker Linus och jag och våra kollegor på Top Visible om att trendspana inför kommande år. Så när vi satt där i december 2013 så skrev vi alla våra olika idéer och tankar. Och Linus skrev det som står här uppe. I princip handlade det om att Linus förutsåg att något som kallas strukturerad data skulle bli hett. Och det betyder att events, recensioner och andra extra fakta skulle få mer plats i Googles sökresultat. Och under 2014, alltså i fjol, så såg vi att detta stämde mycket riktigt. I december då, 2014, när det var dags för nästa trendspaning, satt jag korrekturläste artikeln. Och då tyckte jag att Linus hade varit lite lat, för att han skrev i princip samma sak som han skrev ett år tidigare. Så tänkte jag, nu är Linus antingen stressad eller så är han bara trött på det här och har tagit copy-paste. Men det stämmer inte. Det var faktiskt en mycket klok observation. För att nu ser vi att det här är mycket riktigt det nya heta på Google. Det är inte bara det att det kommer recensioner. Det kommer mer och mer information och tittar ni på Googles sökresultat kommer ni att upptäcka massa små överraskningar som dyker upp. Och det är de här små grejerna vi vill dela med oss av idag. Men innan vi hoppar in på det som är nytt vill vi titta på det som är gammalt. Det här sökresultatet är 7 år gammalt, det är från 2008. Det är inte så gammalt, men det är tillräckligt gammalt i vår bransch för att det ska se liksom pixligt ut och det ser lite osnyggt ut på något sätt. Klickar man in på någon av de här länkarna också är man osäker på vilket resultat man faktiskt får. Det är inte säkert att första sökresultatet ger dig svaret på din fråga. Som en liten anekdot, under den här tiden arbetade jag faktiskt på Google. Och när jag började jobba där så tänkte jag också, vad gör man på Google? Det är bara internet. Det är väl bara, kan man jobba där liksom? Och det kunde man. Och mitt första uppdrag när jag var där var att godkänna annonstexter. Det kom in kanske 5-6 tusen annonser om dagen som granskades manuellt. Och om någon av er annonserade då kanske ni upplevde frustration att det dröjde flera dagar innan ni syntes på Google. Och ni som gör det nu inser att annonsen kommer ut live direkt. Så det var bara ett litet exempel för att visa hur snabbt Google faktiskt avancerar och blir mer och mer smidig.
Tittar vi idag så ser ett sökresultat ut så här för samma sökning. Ni ser då många olika länkar om Barack Obama. Det är mycket tydligare, det är renare, det är finare. Men framförallt, här på denna sidan har ni något som inte fanns innan. Det är några bilder, det är massa olika länkar. Man kan lära sig ganska mycket om Barack Obama bara från denna sidan. Vi behöver inte gå in på Wikipedia, vi behöver inte gå in på någon annan information, White House-sidan, för att lära oss mer om honom. Vi får nästan allt direkt på Google. Jag måste stå ganska nära här, tror jag. Lite seger. Ja. Och vi får ju allt fler funktioner. Hur många av er har upptäckt någon av dessa när ni har googlat? Väldigt många. I Sverige nu, vi kan få fram information som valutaomvandlare, tidszoner, man kan konvertera olika mått, man kan olika från inches till centimeter. Tittar vi på andra länder, till exempel England eller vissa europeiska länder som är lite före oss. Försvann jag igen, va? Hör ni med mig att tala högt där bak? Bra. Man ser att det finns jättemånga fler funktioner. Jag har försökt leta efter en siffra på hur många Google har, men inte hittat. Men i andra länder ser vi att det kommer upp definitioner direkt i sökresultaten, aktuell flight-information. Man kan se exakt var den är mellan två punkter på en karta. Och ännu fler grejer. Så det är i princip en slags kalkylator. Och dessa är alla funktioner som vi som vanliga sökare kan använda. Det finns ju även en kommersiell sida på det hela. Google Shopping jobbar vi väldigt mycket med, vi som jobbar med Google-annonser. I vissa fall nu i Sverige kan man ju få upp en sån här. En egen shopping-sida. Och det kan ju liknas vid en prisjämförelsesajt. Där ni kan sortera på färg, storlek, olika priser. Och direkt klicka in på den e-handeln och köpa produkten. Ett annat kommersiellt exempel är det här uppe. Och det är flight-sida helt enkelt. Så man kan jämföra olika flygbolag, olika tider. Man får upp väldigt mycket information. Och då har vi inte ens gått in på de olika flight-jämförelsesidorna. Det här är direkt på Google. Så ni sparar ett steg i er sökning. Så det jag tycker är spännande med detta är ju att innan jag jobbade på Google var ju målet att bli av med användarna så fort som möjligt. Ni har alla tänkt på när man gör en sökning så står det hur många millisekunder det tog att leverera det. Sen hade ju Google en annan ambition att bli av med er lika snabbt från Google för att ge er det bästa resultatet. Och det här är ju väldigt intressant för det går ju faktiskt emot hela den principen. Nu vill de ju hålla kvar oss så länge som möjligt. Men det är självklart inte bara vi sökare som har fördelar och info från det som Google visar. Nej, det stämmer. Även de företagen som har en aktiv närvaro på nätet kan dra väldigt stor nytta av de här nya funktionerna och det här nya givet som Google har börjat. Har man idag en butik med någon form av fysisk eller geografisk närvaro så kan vi direkt på Google sökresultat berätta för sökarna var vi finns någonstans, vilka öppettider vi har. I det här fallet så får även sökarna en ganska tydlig bild över vilken typ av produkter vi tillhandahåller. Att sökarna kan se vad andra kunder har tyckt om den här butiken. Här på sökresultatet utan att klicka, utan att egentligen överhuvudtaget scrolla in eller interagera med innehållet så kan vi ta ett beslut om vi kan åka dit ifall det är öppet. Men om vi vill åka dit överhuvudtaget baserat på vad andra kunder har tyckt och tänkt. En konsert som jag ser väldigt, väldigt mycket fram emot i sommar är när AC/DC kommer till Roskilde. En sökning på AC/DC-biljetter gav mig ungefär det här resultatet. Och det är två av de här resultaten som sticker ut lite grann. På båda de här två resultaten så kan vi se inte bara den gamla traditionella blåa länken. Vi kan också se, eller vi har möjligheten, vi som arrangerar eventen, att visa upp
vilka turnédatum som ACDC har härnäst. Vilka som är de kommande turnédatumen. Det gör att sökarna som får det här resultatet inte bara klickar sig in på ACDC-sidan, hamnar på någon slags landningssida och sen utifrån den landningssidan navigerar sig igenom turnédatumen, utan direkt på Google kan de välja att ta just det datumet som passar dem bäst. I värsta fall så kan det ju också vara så att sökaren får det här resultatet så är det att ah, shit, den 9 maj, jag kan ju faktiskt inte det datumet. Då överger de den sökningen och gör en sökning på Millencolin eller Metallica eller någon annan konsert de vill gå på istället. Jag är också en sucker för svenska deckare. Camilla Läckberg släppte ju precis nyligen en ny bok, Lejontämjaren. En sökning på hennes namn ger det här resultatet. Även här har vi två stycken resultat som sticker ut lite grann. Två stycken av handlarna har markerat upp sin information så att Google kan se vad produkten kostar, vad kunderna tycker om produkten och lagerstatus på just den boken. För sökarna så blev det här väldigt, väldigt enkelt att ta ett beslut. Okej, vill vi beställa från den ena eller den andra butiken? Jag personligen hade ju gått på det resultatet som inte bara har högst rating, men som har produkten i lager och till ett billigare pris än vad konkurrenten har. När jag lagar mat så är pyttipanna lite av en personlig favorit. Min sambo är inte riktigt lika förtjust i det, så att det blir att jag lagar det när jag är ensam hemma. Och jag behöver recept när jag lagar pyttipanna, tror det eller ej. En sökning på pyttipanna hade för något år sedan kunnat se ut ungefär på det här sättet. En sökning på pyttipanna idag skulle istället ha sett ut ungefär så här. Google hämtar bilden på rätten som vi vill laga. Google berättar hur lång tid det här receptet tar. Vilka ratings det receptet har fått från de som har gjort det. Och i vissa fall, om informationen finns, kan till och med Google visa kaloriinnehållet i den färdiga maträtten direkt på Googles sökresultat. Och ett av de här resultaten sticker ut lite grann, eller hur? Alltså inte ens jag som är vegetarian är särskilt sugen på att klicka på det här kornreceptet. Ingen bild, ingen information, ingenting överhuvudtaget. Men vad är det då Korn i det här fallet har missat och som alla deras konkurrenter har lyckats med? För att förstå det så behöver vi ta en liten tillbakablick. Så här kunde arbetsfördelningen se ut för någon som jobbade med sökmotoroptimering förr. Innehållet var en del i arbetet. Man behövde skriva texter, man behövde nämna vad det var man optimerade för, skriva rubriker och hela den biten. Men framförallt så var det ett tekniskt arbete. Olika sätt att lura Google faktiskt. Man skickade sökarna till en sida som var lite flashig och cool som inte Google kunde se. Man skickade Google till en helt annan sida som innehöll en massa text. Man skrev text som man la vit text på vit bakgrund för att besökarna inte skulle se det, men för att Google skulle ta del av det. Olika typer av tekniska knep som inte längre funkar, men som på förr i tiden var det arbetssättet som man anpassade sig till. På senare tid så har fördelningen förskjutits. Den tekniska biten finns kvar, absolut, men den är inte alls lika viktig som den var förr. Istället är det innehållet som är det allra, allra viktigaste när det kommer till sökmotoroptimering. Att skriva texter som är väloptimerade, men framförallt som besökarna vill ta del av, som de engagerar sig i, som de delar med sig av. Och content har ju blivit ett vedertaget begrepp som vi använder oss av. Sen sociala medier som är en väldigt omdebatterad roll i sökmotoroptimeringen, om det har någon påverkan på rankingen och i så fall i vilken utsträckning. Men det vi ser nu och det som krävs för att vi ska få de här extra synligheten på Googles sökresultat, det är att arbetsfördelningen förskjuts och den tekniska delen blir viktigare. Inte för att vi på något sätt återigen ska försöka lura Google, utan för att vi måste få Google till att förstå
innehållet på vår webbplats. Inte bara att Google ska läsa en text och försöka koppla ihop den texten med en sökfras, utan faktiskt förstå vad de olika delarna innebär. Har vi utdrag från några av våra kunder? Utdrag som besökarna på webbplatserna kan se, utdrag som Google också kan se. Vi som är människor, vi kan titta på detta och säga att okay, den här bilden, det är en soppskål. Det verkar visa någon form av maträtt, eller hur? En del av er kan till och med säga att det är en liten laxbit på pinnen. Vi ser att det står Star Wars Stormtrooper-lampa. Ja, men det är någon form av produkt. Produkten har fått 4 av 5 stjärnor i något slags betyg. Och den kostar 379 kronor. Samma sak, butikens öppettider. Trots att det är förkortningar så förstår vi att på vardagar så har den här butiken öppet 10-7. Google ser inte riktigt likadant. Google kan se att det finns en bild. Google ser inte vad bilden föreställer. Google ser att det står Star Wars Stormtrooper-lampa. Men istället för att förstå att det är ett produktnamn så försöker Google koppla ihop den texten med en eventuell sökning. Så det vi måste göra, vi som jobbar med webbplatsen, vi som vill förbättra vår sökmotoroptimering, det är att vi måste markera ut de här grejerna och säga: hej Google, det här är inte bara en bild. Det här är en bild som föreställer den maträtten som receptet handlar om. Det här är inte bara vilken typ av sifferkombinationer som helst. Det här är priset på den produkten som den här sidan handlar om. Och den här förkortningen, måndag till fredag 10.00 till 19.00, det är öppettiderna för den här butiken. Vi måste gå in och markera ut alla de här olika grejerna så att Google förstår vad det är de handlar om och inte bara försöker förknippa det med ett sökfras. Tekniken vi använder för att göra det här kallar vi för strukturerad data. Man kan i Google Webmaster Tools peka och klicka och berätta för Google vad de olika sakerna betyder, men det allra bästa sättet och det vanligaste sättet att göra det på, det är att man justerar koden på sin webbplats. Att man lägger till små kodsnuttar som då gör att Google kan förstå innehållet. Små kodsnuttar som gör väldigt, väldigt stor skillnad. Standarden för detta finns öppet för alla att ta del av. Kallas för schema.org. Schema.org är en standard för uppmärkning. Det finns flera olika. Faktum är att det finns så många olika typer av standarder att det var 4 stora sökjättar: Bing, ryska Yandex, Yahoo och Google, som bestämde sig för att sätta ner foten och säga att nej, vet ni vad, nu måste vi ta tag i det här. Vi tillsammans kommer överens om en standard som vi använder oss av. Så trots att de är svurna konkurrenter så bestämde de sig för att göra det här tillsammans. Ta fram den här standarden som heter schema.org. Och den funkar så här. Det här är ett kodutdrag, en liten kodsnutt. 81 499 kr. Ja, och alla ni förstår att det här antagligen är priset för någonting. Kostnaden för en tjänst eller en vara. Det vi vill göra för att få Google till att förstå samma sak, det är att lägga till schema.org-attribut. Vi lägger till ett attribut i spannelementet som heter item prop. Item prop berättar för Google och de andra sökmotorerna att här finns någonting, här finns lite mer information. Skriver vi då item prop är lika med price, då förstår Google och de andra sökmotorerna att den här saken som finns här, den kostar 499 kronor. Så med den här lilla tillägget i vår vanliga HTML kan vi förklara för Google vad sakerna faktiskt betyder. Och inte bara låta Google försöka koppla ihop den här texten med en sökfras. Price är ju någonting som är applicerbart på produkter, applicerbart på evenemangen. Kanske inte applicerbart på recepten på samma sätt. Det schema.org gör är att de har definierat oerhört många olika saker som de kallar det för. Det kan vara produkter, det kan vara evenemang, recept, det kan vara butiksöppettider, det kan vara i princip konferenser och vad som helst. Och varje sån sak har flera olika typer av attribut kopplade till sig.
För att hjälpa till lite i den här röran som man kan tycka att det är vid första anblick, så har Google tagit fram ett verktyg som de kallar för Google Structured Data Testing Tool. Här kan vi eller webbutvecklarna vi jobbar med ta sin kod, klistra in den eller ta en webbadress och lägga in den och få reda på från Google vilken typ av data är det Google kan hämta ut från den här informationen. Vilken data är det som Google förstår att finns på den sidan. Nu vet jag vad ni sitter och tänker. Programmering, vad tråkigt. Varför kunde inte Google bara fixa ett formulär till oss där vi kan mata in vilka öppettider vi har, där vi kan skriva vår adress, där vi kan lägga upp våra produkter och där våra kunder kan ge oss de betygen vi vill ha. Google har gjort det. Det kallas för Google Plus. Även om Google Plus som ett socialt medie eller socialt community känns lika hett som en julmarknad i augusti, så har faktiskt den här plattformen vissa väsentliga fördelar. Här har vi ett formulär där vi kan mata in våra öppettider, vi kan mata in vår adress och vårt erbjudande. Och Google väljer att visa upp den här informationen som ett komplement till det vanliga sökresultatet. Den synligheten som kommer upp här är extra intressant för de näringarna som har geografisk anknytning. Vi pratar om restauranger, vi pratar om frisörsalonger, kontor och butiker. Jag gjorde nyligen en sökning på frisör. Jag var ju tvungen att klippa mig innan jag skulle stoppa scenen. Notera att jag här har gjort en sökning på frisör. Inte på frisör Malmö. Men Google vet om att jag finns i Malmö. Kolla mitt IP-nummer och slår dem mot ett register. Framförallt så vet Google att de här frisörsalongerna finns i Malmö. Och det är två av dem som sticker ut lite grann. Dels ligger de på Gamla Väster, nära där jag bor. Men framförallt så har de fått väldigt fina betyg. Väljer jag en av de frisörsalongerna så kan jag härifrån hitta kontaktuppgifterna, se deras öppettider. Det betyder att jag härifrån, utan att interagera med deras egna innehåll, deras egna webbplats, kan bestämma mig för att antingen ringa dem och boka en tid eller på vinst eller förlust försöka dra dit och hoppas på att de har en tid till mig. Och allt det här kan jag hitta, som sagt, utan att gå in på deras webbplats, utan att de vet om att jag har sökt upp den här informationen direkt på Google. Så om vi ska blicka framåt lite, vad har vi att vänta oss? Vad kan vi förvänta oss det kommande året och de kommande två åren? Först och främst tror jag att vi kommer att få se ännu mer interaktivitet och information på sökresultatsidorna. Vi kommer att få se mer av det Maria har pratat om och mer av det som jag har pratat om. Det kommer också bli svårare att mäta effekten av väl utförd sökmotorsoptimering. Google Analytics kommer inte räcka till, för informationen kommer att finnas redan på Google sökresultat. Då blir det viktigt att man jobbar med andra typer av verktyg, till exempel RankTrail som vi har tagit fram, som håller koll på positionerna ni har på Google. Jag tror att vi kommer att se stora övertag till så kallade early adopters. De som är med i framkant på den här utvecklingen, de som vågar prova på och ta tiden att utveckla och implementera de ändringarna som Google vill ha. Och helt klart, jag menar, vi har bara pratat om desktop. Jag har bara visat exempel från desktop. Sökningar som görs på mobilen kommer det här vara ännu viktigare på. På mobilen vill vi definitivt inte klicka. Där vill vi ha informationen presenterad för oss så snabbt som möjligt. Och det som det redan har ryktats om, det som kommer att bli den stora snackisen 2015, att Google inte bara visar produktinformation, inte bara visar ratings och lagerstatus, men att ni kommer kunna beställa produkter direkt på Google sökresultat. Tusen tack. Det är som alltid lätt att sitta ner och lyssna och höra många saker, men att sen då implementera det i verkligheten är betydligt svårare. Om vi skulle ta med oss en sak hem som vi behöver göra i vår verksamhet för att underlätta för Google att hitta de här sakerna som sen kan vara positiva för oss
när folk går ut och använder sökmotorn? Vad är det viktigaste vi ska gå hem och göra? Ska vi säga Google Plus eller? Ja, alltså definitivt. Det är det enklaste för oss att göra. Det är se till att man har knipit den närvaron på Google Plus. Att man har satt upp sin sida, bekräftat att man äger sin plats på Google Maps och att man fyller den kanalen med bra innehåll. Precis som ni antagligen redan gör med Facebook och kanske till och med Twitter. Att man hanterar Google Plus på samma sätt. Google Plus någon? Hur många är med? Ja. Hyfsat imponerande ändå, med tanke på att ungefär som var det Mark Twain vars död det gick ett rykte kring. Det kanske är så att Google Plus död också är ett rykte. Hörrni, stort tack till, igen till Maria Ekvall och Linus Larsson. Tack.